Det här är det uppgift 24, det är den sista uppgiften på NP Matte 3C HT 2013. Jag är inte helt förtjust i den här uppgiften. Och det är bland annat att man kan göra fel och ändå få rätt i princip det. Vi kan återkomma till det. Men nu är den som den är, så vi får gå igenom den. I varje fall, det går ut på att man tillagar lax och i den så finns det en bakterie och den förökar sig med tiden. Om bakterieantalet når 100 000 bakterier per gram mat så blir man matförgiftad. Det finns 100 stycken från början och sen går tiden och så ökar antalet bakterier med den här funktionen som är given. Så det här är hastighetsökningen på antalet bakterier. Jag har ritat in den, eller skrivit in den i GeoGebra och det här är resultatet. Det här är ökningen per tidsenhet då. Så arean här under blir det totala antalet bakterier vid en viss tidpunkt. Så kan jag, till exempel vid 110 kan jag beräkna arean här under, så vet jag också hur många bakterier som finns efter 110 minuter i varje gram lax. Men här kommer då problemet med GeoGebra, inte med uppgiften, med GeoGebra. Ni ser när jag slagit in den här så har exponenten avrundats. Den är inte längre 0,0573 utan är 0,06. Detta beror på att när man startar GeoGebra, antingen i desktop-versionen som jag har använt nu eller i provversionen, oavsett vilket, så är default 2 decimaler. Och det här måste man vara uppmärksam på, därför att när jag nu, om jag nu väljer att lösa den här uppgiften genom att integrera arean här, egentligen tycker jag inte att ni ska göra det, men man kan testa bara för att förstå vad det går ut på. Låt mig göra det, ska vi se. Så då tar jag integrera med en funktion. Den heter f. Jag tar från 0 och så sätter jag en glidare. A kallar jag den. Och sen får jag justera den här glidaren lite. Vi säger att den får gå från 0 till 150. Jag vet ju vad det ska bli här. Det ska bli ungefär 120. Sådär. Kolla här nu. Nu kollar jag arean, det vill säga totala antalet. Så här många bakterier finns det efter 70 minuter. Så ökar vi, ökar. Efter 100 minuter så är jag uppe i så här mycket. Och jag vill ju veta den tid det tar innan det når 100 000. Så jag fortsätter upp här. Ska vi se när vi når 100 000. Ja, där. Här når vi 100 000. Och det ser ut som 116 minuter. Jag vet att det här ska bli 120. Så varför blir det fel? Jo, det blir fel därför att GeoGebra använder en avrundad exponent. Det är alltså inte rätt funktion helt enkelt. Det här måste man helt enkelt vara uppmärksam på. Om jag istället plockar bort det här. Ska vi se, nej det är inte så. Vi stänger de här grejerna, radera. Och så ändrar jag noggrannheten på GeoGebra. Går till inställningar. Antal decimaler upp till 5, säg 5. Nu ser ni att den inte längre är avrundad. Om jag nu integrerar igen, så drar jag upp det här, då ser vi 116. Ha, nu är det bara 76. Här ska vi se. Där når den 100 000. Någonstans mellan 120 och 121 når den 100 000. Så där, det här är en väsentlig skillnad. Var noggranna med och var uppmärksamma på det här. Jag tycker ju att ni, det första ni gör när ni öppnar GeoGebra, dra in 5 decimaler. Ändra den till 5 decimaler direkt. Sen så om ni behöver avrunda och sånt i era svar, ja då kan ni göra det då. Men GeoGebra räknar inte med, den räknar med avrundat till det antal decimaler som är inställt. Så var uppmärksamma på det här. Okej, nu ser vi här ungefär vad svaret ska bli, men det är ju inte riktigt tillfredsställande. Hur ska vi då lösa det för att få reda på det exakta svaret? Jo, det kan ni göra genom att använda det här kassverktyget. Det är inget kassverktyg, det är ett riktigt bra verktyg. Observera då att i den här uppgiften så måste vi ta hänsyn till att det faktiskt finns 100 bakterier från början. Så jag vill ju lösa en ekvation som ser ut ungefär så här, eller den ser ut så här. 100 plus den här integralens värde från, integralens värde från, funktionen heter f från
0 till någon variabel. Och nu kan jag inte använda A och B, jag säger något annat här, R, säger jag. Och så ska det vara lika med 100 000. Och nu vill jag ha reda på vad det här blir. Då trycker jag på, jag kan trycka på vilken av dem som helst. Om jag trycker på den så får jag något exakt värde. Trycker på den så får jag ett avrundat värde. Så lösningen på det här är 120,55 minuter. Så att ungefär 121 minuter. Man skulle också kunna göra på det här sättet om vi stänger kassverktyget igen. Och så utnyttjar vi bara grafritan. Och istället, den här funktionen är ju då ökningen där arean representerar antalet. Jag skulle ju faktiskt kunna integrera den här funktionen och sen titta på när y-värdet på den integrerade funktionen når 100 000 och så avläsa tiden där. Låt oss göra det. Så om jag bara symboliskt, nej det är symboliskt. Jag integrerar bara funktionen, jag sätter inte in några gränser. Och funktionen heter ju f fortfarande. Nu ritas den. Den ser ut så här. Observera här nu att här får ni också vara lite noggranna. Den där glidaren behöver vi inte. Den konstanten kommer att vara 0. Och anledningen till det är ju att det står så här. Den ursprungliga funktionen, alltså den som vi har plockat fram genom att integrera, den ska ju bli 100 när x är 0. Det vill säga den konstanten som normalt kommer fram när vi integrerar, den vi kallar för c, den är 0 i just det här fallet. Men det här är också en sån sak som ni måste egentligen göra på papper för att vara helt säkra på det. Men jag kollar här och konstaterar att jag har en korrekt funktion givet de uppgifter som finns i beskrivningen. Framförallt det här då, att när tiden är 0, när x är 0 här, så blir e-upphöjt till 0 1 och då ska resultatet bli 100. Och det stämmer bra med att vi har 100 bakterier per gram vid tiden t lika med 0. Så vad egentligen jag bara behöver göra här, det är att se när den här funktionen når värdet 100 000, vad är x då? Och hur löser jag det? Jo, det kan jag bara, jag förändrar skalan lite grann här. Jag drar upp den här, röda är det jag är intresserad av nu. Nu kommer den försvinna, den här texten, det gör ingenting. Dra upp den till 100 000 någonting. Där har vi 100 000. Och jag är intresserad av den punkten här i x-led, i tidsled alltså. Så hur löser jag det? Jo, jag skriver en funktion y lika med 100 000. Där är den. Jag tar reda på skärningspunkten mellan y lika med 100 000 och min röda funktion. Ser ni? Exakt samma. Så kan jag också göra. Men som sagt, om man integrerar, alltså om man gör det här symboliskt och inte tar med den här startantalet bakterier. Det finns nämnt i facit det här. Bedömningsanvisningar, alltså det finns ju nämnt här att kommentar. Observera att vissa felaktiga lösningar också ger svar till 120 minuter. Alltså egentligen, om ni tecknar integralen av den här tillväxtfunktionen, det är den här delen, så ska ni egentligen lägga till 100. Därför att det är ju 100 från början. De måste ju också räknas med. Och sen så ökar de med den här komponenten. Och det ska ju upp till 100 000. 100 i förhållande till 100 000 är ju nästan ingenting. Därför kommer inte tiden att ändras med det. Det rör sig liksom om, jag vet inte, ja det är sekunder, eller kanske till och med bråkdelar av sekunder. Det är i alla fall inom felmarginalen. Men när ni gör detta symboliskt, förlåt, om ni gör detta på papper, då måste den här vara med. Annars åker den av poäng. Okej, bra. Det var lite grann om denna.